Varmt välkomna, jag är på Adidas-labbet här i Helsingborg för att lämna in min gamla spade, gå igenom alla nya och förhoppningsvis välja ett nytt rack inför 2023. Så vi sätter igång en gång och tittar på alla nya modeller. Häng med! Och vi börjar såklart med Adipower. Det här är ju faktiskt 2 år gammal modell. Så nu ska vi titta på 2023 års modell. 2022 har vi här, känner vi igen. Och här har vi den nya designen. Generellt sett inga större skillnader på racken. Det jag kan säga det är att den här har ju en 15K kolfiberstyvhet och samma hårda kärna som tidigare. Alltså evan i mitten är den hårdaste i Adidas-kollektionen. I övrigt så är det samma form, samma egenskaper som den andra. Men jag skulle säga personligen så tycker jag att finishen är den bästa som jag någonsin har sett faktiskt på Adidas. Och sen, vi måste ändå ta en tyst liten minut för designen. Det är inget fel på dig gubben, men kolla. Ja. Det är liksom så att man vill ju välja det trots att man inte har egenskaperna. Men det här är jag väldigt tänd på att få provspela. Den är jag väldigt sugen på. Vi går från Adipower till ett Adipower Control Aleruiz spade. Här har du 2022, här har du 2023. Fantastisk design även på denna. Samma hårda eva som på Adipower. Däremot en rundare form och inte topptungt som på Adipower. Så något mer kontrollrack, 15K kolfiberyta och en 3D-finish för bra bett i kulan för kickarna och för stoppbollarna. Fantastiskt val också. Vi går vidare till Adipower Light, Martitas vapen. Här har vi ju då ganska stor designskillnad. Så här ser den ut förra året och så här kommer den se ut kommande år 2023. Också ett snyggt tillskott. Här har du ju då en lättare vikt, fortfarande en rund form, en mjukare eva, alltså mjukare foam i mitten än de andra modellerna. Men den kompenseras med en mycket styvare yta. Så här pratar vi 24K kolfiberyta. Men samma 3D-egenskaper för bett i bollen som de andra Adipower-modellerna. Och låt inte begränsas med att det är ett damrack. Det här är grymt bra att spela med ett lätt rack, särskilt eftersom det här är ganska styvt. Så du kommer fortfarande få fart i bollen. Och jag som gammal pingisspelare som spelar mycket med handled. Det är svårt att spela med handled med tunga rack. Det är lätt att spela med reflex och handled om det är ett lätt rack. Så det här är ett bättre alternativ än vad många tror. Alright, Metalbone Control. Vi har lämnat Adipower-serien, gått in på Metalbone-serien. Det här är också ett runt rack, sweet spoten i mitten. Väldigt lätt ratt också. Så det jag pratar om att man vill ha snabb handled och kunna spela lite mer med den. Man kan fortfarande få bra fart trots att det är ett lätt kontrollrack. Så det här är ett väldigt bra vapen. Mjuk kärna, styv yta. Det som skiljer sig mellan denna och den gamla modellen. Nu har jag ingen gammal modell nära till hands, men ni vet ju hur den ser ut och vi klipper in en liten bild. Det är ju framförallt att man har fortsatt med en 3D-yta. Det är lite annan finish på denna än på den gamla. Och designen är ju givetvis fantastiskt läcker. Sen ska vi inte glömma att på Metalbone vi fortsätter även på 2023 med viktsystemet här vid sidan. Så att man kan välja själv om man vill sänka vikten. Trots att det är ett lätt rack så kan man ändå reglera vikten. Och det har funkat väldigt bra. Man var lite skeptisk när man började med detta. Fan, kommer vikterna ramla av? Kommer de inte göra? Det har funkat utmärkt och ett bra sätt för oss spelare att faktiskt få laborera och hitta sin egna känsla. Jag gillar ju det här racket väldigt mycket. Jag brukar smälla på ett ramskydd på toppen bara för att få ett lite känslan av att man flyttar upp vikten. Som sagt, fantastisk designskillnad också. Yes, vi går vidare till Metalbone. Den här känner ni såklart igen. Här har vi 2022, här har vi 2023. Fantastisk designskillnad även här. Här har man även bytt fabrik på racket så att det är väldigt stor skillnad i finish. Om vi tittar på denna här så är den lite mer matt i ytan. Och på den nya 2023 så ser man en ganska stor skillnad i resultat. Både på vad man har valt för att ha för finish men också på hur racket har blivit. Men i övrigt så är det en mjuk eva, mjuk kärna. Sweet spoten sitter i toppen. Racket är relativt lätt. Du har viktsystemet för att kunna reglera detta. Och ett avancerat rack såklart. Lite mer offensivt än Metalbone Control. Men jävligt snyggt. Och ett helt nytt rack för 2023 är ju då spännande Metalbone Carbon eller Carbon. Det här är en lillebror till Metalbone som vi precis pratade om. Metalbone har ju 21K styv yta
Metabon Carbon pratar vi 6K yta, inte lika styrt. Fortfarande samma kärna, mjuka kärna. Du har sweet spoten i toppen. Och här kan man då inte reglera vikterna, vilket också gör att det här racket sänks ganska ordentligt i pris, som gör att det här blir ett otroligt bra prisalternativ till ett ganska dyrt metalbon. För att det är inte lika mycket kolfiber, men lika mycket rack för pengarna, skulle man kunna säga, utan viktsystemet. Så Metabon Carbon, en stolt lillebror till Metalbon. Jävligt snygg också. Tjatar om det. Vi går vidare till favoriten Ale Galans rack. Metalbon Hard. 2022-2023. En storsäljare. Kanske den som säljer mest till de som inte kan hantera det. Men det är ändå Galan. Det skiljer inte sig jättemycket de här racken emellan. Det är ju ytan då. Här har vi också bytt fabrik, vilket också har resulterat i att man får en bättre finish, en bättre yta. Och jag tycker också att det syns när man är lite close-up på racket. Varför lite snabbt då? Vi har sweet spoten högt upp, hård kärna, hård yta, 21K. Du har viktsystemet vid sidan för den avancerade offensiva spelaren. Också väldigt snyggt. Tjena! Och för sån som mig, som har lite kick. Exakt. Eller för det som bara behöver blocka allt. Okej, vi har även en ny liten kompis i familjen som kommer till 2023. Och det är serien Adipower Control Multiweight. Det kommer 2 stycken nya rack i Multiweight-serien. Och vi börjar med Adipower Control. Det ni kanske missade innan var ju att på 2022s rack har vi ju Ale Ruiz signatur. Och det fanns inte på 2023 års rack. Han är inte borta från Adidas. Däremot så har han varit med och tagit fram Multiweight. Vad innebär Multiweight då? Jo, man har tagit de populära egenskaperna från Adipower. Det är ett runt rack med en hård kärna, sweet spoten i mitten. Och det man har gjort är att man har satt en lite annan finish på den för att slippa lackproblem. Man har fortfarande samma bra bett i den, snygg design. Och det fina i det här hela då är att man har din möjlighet att kunna vikta racket som du vill. Du har möjlighet att sätta vikter här, möjlighet att sätta vikter på toppen och på denna sidan såklart. Så här kan man laborera väldigt mycket mer, så som man även gillade med Metabon, fast där har man möjlighet att sätta vikterna här. Så Adipower Control Multiweight, Ale Ruiz nya vapen. Faktiskt fått Ale Ruiz att skriva på denna också, så denna bollen nog jag efter inspelningen. All right, och det andra Multiweight-racket är ju då självklart Adipower. Så det är Adipowers variant på Multiweight. Samma egenskaper som Adipower. Du har hård kärna, lite mer topptungt, sweet spoten på toppen och möjligheten då att sätta vikter på sidan, på toppen. Personlig favorit utifrån sett innan jag har spelat med den. Kul att kunna laborera lite, alltid kul med nya grejer. Fantastisk finish på ytan och jäkligt snyggt. Båda de här racken har alltså 15K yta, hård kärna och möjligheten att kunna ändra viktegenskaperna. Så väldigt, väldigt spänd inför lanseringen av de här. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies.